Sebastian Martinez, MMA-nytt, här med David Temer som besegrade Veselin Stukov via enhälligt domslut i en lite underlig match, får man säga. Det var länge sedan jag såg en motståndare så passiv som han var stående. Mm. Hur känns det nu efter den här vinsten? Det känns bra. Jag vann. Det känns alltid bra med en vinst. Jättekul. Vi hade en plan. Det var att följa planen, som sagt, inte gå in i hans game där nere, för han är en duktig grappler. Han kom tvåa i EM på submission och sånt, ADCC. Han är duktig där nere. Och jag gjorde min grej, vann matchen. Han ville ligga med mig där nere, men jag ville inte det. Som Ronny Brantning sa på intervjun där, jag ville stå upp och fightas. Nej, men det känns jävligt bra, måste jag säga. Absolut. Jag tror i andra ronden så fick du några väldigt hårda slag som sänkte honom. Det såg ut som att slutet var nära. Kändes det så? Ja, jag fick ner killen, men jag vill inte samtidigt gå in i hans game där nere, för han är duktig grappler och att han ska börja grapplas med mig och sånt, det vill jag hålla mig borta från. Jag fick ner han, väntade upp, så kör vi om. Så jag vill inte gå ner på hans game där nere, för han är duktig grappler och massa lås och sånt. Så jag håller mig borta från mattan, marken där nere. Det märktes lite, fanns lite märkbar frustration mot den tredje ronden när han gång på gång la sig ner och förväntade sig att du skulle gå ner i hans gard, verkar det som. Hur frustrerande var det i den sista ronden? Alltså, jag vill alltid bjuda på show och underhållning. Han ville bara ligga där nere och kramas, men nej, jag sa att han är upp med dig. Har du någonsin sett något sånt i en kampsportsmatch innan där någon är just så passiv till en stående byten? Alltså, menar du från min... Från ditt perspektiv, ja. Från mitt perspektiv, det är bara min andra match det här nu i MMA, så... killen ville vara nere, men jag vill inte vara där nere. Så upp med dig pojk. Finns det någonting som du känner att du vill jobba på, som den här matchen belyste? Kanske någonting som du känner att du behöver förbättra lite grann? Jo då, absolut. Man har alltid någonting att lära sig. Man lär sig något nytt varje dag. För min del så det är mer markgamet. Mm. Förstå, MMA är ganska, det är många grenar. Det stående, liggande och du vet. Så jag håller på att jobba mycket på stående biten, har jag kört nu i 10 år. Mm. Jag är en väl, om man ska säga, välmeriterad thaiboxare. De flesta i Skandinavien känner till mitt namn och mig som fighter. Både min bror Daniel också. Så det är marken, om jag får säga. Det är grapplingen. Bli så duktig som möjligt på den. Så kan jag börja utmana grappling-killarna på marken också så småningom. Det var väldigt intressant att se. Och din bror gjorde också väldigt bra av sig. Segrade på knockout i första ronden. Hur kändes det att se på russan vinna på det sättet? Bara, jag tror det var en match efter att du vann. Ja, men det är otroligt. Det är underbart. Vi båda bröderna vann våra matcher. Vi går hem som vinnare båda två. Det känns underbart. Måste säga. Så blir det en ordentlig efterfest efter detta då? Ja, vi kommer gå och käka lite nu, vännerna och alla tillsammans. Sen kanske det blir lite runda på stan också. Absolut. Väldigt förtjänt efter en bra prestation. Detta var Sebastian Martinez, MMA-nytt, här med David Temer som slog Veselin Dukov via enhälligt domslut. Tack så mycket, grattis på vinsten. Tack ska du ha.